Mina damer och herrar, än en gång plats på scenen för min mycket goda vän, vapendragare Peter Settman! Yes! Ja. Peter, vad tyckte du om den här entrén? Jo, sådär. Bra. För jag har valt den själv. Jag tycker att den beskriver dig jättebra. Lite ytlig, lite lätt sådär, lite kul liksom. Jaså, ja, tack för det. Jag uppskattar att du bryr dig så mycket, men jag hade faktiskt tänkt mig en annan som jag tycker återspeglar mycket det jag står för. Vi tar den istället, Mats. Okej. Okay. Tack. Det är lite mera jag.